Och det är kanske den mest perfekta då någon gång upplevt. Jag är överlycklig då. Och att övertala mig att spela fotboll då, nej, det är omöjligt. Vad ska du göra nu då? Ja, får se. Jag sätter mig i den sista lagen och ser. Men jag älskar ju fotboll och ska hålla på med det. Det är bara frågan om vad jag ska göra. Och jag hoppas kunna hitta något lag och träna som jag tycker är positiv och är bra, rätt för mig. Häcken till exempel, i någon form? Ja, Häcken i någon form, det vet jag inte idag. Jag har svårt att säga att jag tänker träna något juniorlag eller pojklag. Det kan vara svårt att göra. Så det blir Kullen då, eller Olsvars eller något som du har varit tidigare? Ja, man vet aldrig vad det kan bli, men jag, det är lag jag får ska vara jag kan med. Och jag ser fram emot min framtida fotbollsträning. Lycka till var du än företar dig. Tack så mycket.